Ja, idag spelade vi ju in omklädningsrumsscenen. Och det är den första scenen som vi spelar in. Och det är en ganska komplicerad scen eftersom att en ganska stor del av den scenen utgörs av en så kallad one take. Vilket innebär att den är gjord i stort sett i en enda tagning. Och det var väldigt stressigt för vi jobbade under mycket tidspress. För vi hade bara tillgång till omklädningsrummet under en förmiddag på typ 4 timmar. Och vi valde ju att spela in den starkaste scenen först. Kanske var ett misstag. Med tanke på att vi nu efter idag har fått en bild av hur stressigt det kan vara. Och att ens planering inte riktigt går som det ska. Så man hade gärna velat planera om lite. Kanske har haft mer tid. Så det har varit lite knas här och där. Men vi har lärt oss av idag. Hej! Jag, Maria, välkommen till Bodals skola. Nu är vi på Bodals skola. Nu ska vi förbereda inför inspelningen imorgon. Så vi har gått hit nu och vi har riggat lite granna. Planerat vart alla skådespelare och statister ska befinna sig imorgon. Vi ska sätta upp lite skyltar så att statisterna hittar rätt. För att den här skolan, tror du det ej, är gigantisk. Knappt så jag hittar, helt ärligt. Det har varit en bättre dag än igår idag. Mm. Idag har vi haft mer koll på tid och alla har hållit sig bättre till sina roller. Mm. Ja, så det har varit en väldigt bra dag idag tycker jag. Vi var till och med klara 1 timme och 20 minuter för tidigt. Statisterna är jättebra, jag vill verkligen säga det. Statisterna är så bra. Alltså innan vi började spela in det här så gav jag jättemycket komplimanger. Jag stod och pratade om det. Det är, så här, det är helt sjukt, så här, statisterna. De klickar väldigt bra med varandra, vilket är jätteskönt. Och dessutom så är de jätteduktiga på att lyssna när Maria främst då tilltalar dem. Kamera. Kamera går. Ljud. Ljud rullar. Scen 6, slay 3, tagning 2. Idag är det dag 3. Här är Melina. Jag kan inte hitta fokus. Hej! Hej! Hur känns det dag 3? Vad sa du? Hur känns det att det här är tredje inspelningsdagen? Det känns fantastiskt. Fredags var det jättekul när vi spelade in i skolkorridoren. Alla statister var verkligen så... Alltså de märkte så att de hade kul. De har liksom lagt upp på sociala medier och är jättetaggade för den här filmen. Och det gör mig taggad att de är taggade. I lördag så spelade vi in en scen med huvudskådespelaren och bikaraktären Herman, Alice Herman. När de skulle sitta på en skolgård och ha lite prat. Så vi var ute i kylan i typ 3 timmar. Det var iskallt. Jag tyckte så synd om skådespelarna för att de var tvungna att ha sina vårkläder och de frös ihjäl. Sen begav vi oss mot Bodals bollhall. För att ta om en duschscen. Jag har duschat med kläderna på. För att när vi körde den i onsdag så blev det väldigt stressigt. Så vi ville ta om den och se till att det verkligen blev som vi ville ha det. Jag tycker det var en väldigt bra inspelningsdag. Jag har kollat på materialet som vi filmade ute och det såg jättefint ut. Så jag tror att det kommer bli super här. God dagens. Jag är assistent till allting. Det är jag som bär saker, fixar, du vet. Mm-hmm. Vi håller på att spela in inomhusscenerna hos Alice, hemma hos regissören Maria. Det går jättebra, vi håller på att ljussätta och gör lite testtagningar nu. Det funkar mycket bra, det kommer bli mycket bra och det kommer bli en mycket bra film. Hög 5 på det, eller hur Jonas? Ja, se att du leder borta. Hepp på det! Karo, vill du säga någonting? Nej. Varför är du så trött hela tiden? Ja, kanske för ni tar en sån tidig jävla morgon. Okej, så nu vi står i hörnet där av rummet där de håller på att repa lite scener. Maria tycker att vi borde ha en lampa där. Men... Nej, men nu går ni. Jag bara koka. Alltså. Hon börjar koka. Jag tror vi måste dra oss. Det här är inte bra. Vi sticker. Gå, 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 gå. Det är sista inspelningsdagen på produktionen av Piktittaren. Vi ska idag spela in sista scenen. Vilket är den scenen där Emily blir mobbad av sin mamma. Och man får en förklaring till varför Emily är som hon är. Och Alice och Emily
vad ska man säga, kommer överens. Jag och Jonas kom just hit och vi la märke till att på ena sidan av huset så är det fin miljö, det är gräs och väldigt fint. Det är någon motorsåg eller någon jävla såg någonstans. Men där är jättemycket oljud, det är motorsågar och det är ett bygge precis bredvid. Här på andra sidan av huset är det mycket mindre ljud. Men miljön är inte lika fin här. Nu har vi lite av ett dilemma där vi ska välja om vi vill spela in med fin miljö men dåligt ljud eller sämre miljö men bra ljud. Så att det ska vi lösa så fort de andra kommer hit. Ska vi se vad de tycker om det. Jag har varit lite struligt idag för ja, det gick bra tills vi skulle köra ut de här scenerna och det började bli storm. Det blåste otroligt mycket. Det var många, många meter i sekunden idag. Så vi lyckades inte spela in allting för det blåste för mycket. Det blåste det i micken så man hörde ju inte vad någon sa. Stackars Charlene som behövde vara dyngsur i blåsten så det blev liksom inte så bra. Så att vi ska försöka spela in allting nu på torsdag istället. Det vill säga om 2 dagar. Idag har vi spelat in slutscenen av Piktittaren. Alltså jag driver inte, det kom nästan en tår i mina ögon. Vi var ju tvungna att filma om gårdagens scener. Nej, förrgår var det, förlåt. Förrgår spelade vi in och det blev inget så bra. Då var vi tvungna att göra det idag. Man lägger ner så mycket energi, tid, stress, krafter på att göra den här filmen. Det är ofta så här att man läser mest på internet när det kommer till skolan. Men när det kommer till de här filmämnena tycker jag att det har varit ganska givande faktiskt. Då vi har ju lärare från filmbranschen och då är det så här, då får man det personligen sagt till en hur det är, va? Och det är skillnaden att läsa på internet, en faktabok, förstår du? Det var allt för mig och jag hoppas att min film blir jättebra.